Hallå! Om du använder Docker känner du kanske till att det i dokumentationen står att gruppen Docker ska jämföras med rotbehörighet. Jag ska nu visa vad det innebär med ett enkelt exempel för dig som använder Docker. Jag har en dator med Ubuntu 18.04 och Docker är installerat. Jag är inloggad som user 1 och jag har inga speciella behörigheter förutom behörighet till Docker genom gruppen Docker. Jag har alltså inte sudo-behörighet. Nu ska jag använda Docker för att starta en container som är interaktiv och har en terminal. Jag väljer även en volym där hela filsystemet i Ubuntu-datorn monteras som host i containern. Vad jag startar har ingen betydelse, bara det finns en terminal. Därför tycker jag att bash passar bra som exempel. Nu skapar jag en tillåtande sudo-regel som jag sparar i Ubuntu-datorns filsystem. När det är gjort kan jag avsluta containern och testa att köra sudo igen. Så enkelt var att bli rot. Läser man vidare i Docker-dokumentationen förstår man att det här problemet inte har någon enkel lösning. Därför vill jag visa ett alternativ till Docker i en annan dator som kör Fedora. Här har jag installerat Podman som jag ska testa med samma behörighetseskalering. Eftersom Podman är kompatibelt med Docker kan jag använda samma syntax. Jag lägger dock till att containern ska vara privilegierad eftersom både Docker och Podman annars skyddas med SE-Linux i Fedora. Men i just det här exemplet har ingen betydelse utöver att jämförelsen mellan Podman och Docker ska vara rättvis. Om jag i containern försöker skapa sudo-regeln ser jag att försöket blockeras. Den stora skillnaden här är att Podman är implementerat som ett fristående kommando. Det finns alltså ingen demon med högre behörighet inblandad. I Ubuntu-datorn kan vi se att Docker-demonen körs med rotbehörighet och det är just den höga behörigheten som nyttjades när jag skapade sudo-regeln. Om du vill testa det här själv har du all information i det här avsnittets beskrivning. Och glöm inte att radera testfilen. Om du har en fråga, diskutera gärna med oss. Vi finns i sociala medier. Besök oss på teknik.tv.